Ja, då ska vi göra en undersökning. Får du sätta dig ner här? Ska vi titta? Nej. Det här går inte alls. Du måste astronomen. Han får kolla din syn. Det är helt vindögd. Ja. Unga dag. Du fick inga lirar här. Nej. Jag gav så han som. Kontrolla dina ögon. För Neptun, han godkänner nog inte någon som har rådig syn. Det här ska vi göra med en specialkikare som uppfanns för flera tusen år sedan av kineserna. Och med det här instrumentet kan man skåda, se horisonten. Och med den ska du kunna se linjen också. Nu får du titta. Titta där nu då först en gång. Och du ska vända mot syd. Sydvart. Sidan och linjen där nu. Nej. Linsskydden är ju på så det går ju. Nu ska du vända den sydvart. Så ska du kunna skåda linjen. Upp. Just så där. Nu blir dina ögon så nya. Garanterat. Nu blir du nog godkänd av Neptun. Neptun hade noga med att syden var bra. Men vad säger jag? Du har ju fullt med småkryp i håret. Iväg med det till barberaren här att han får fix till dig. Jaha, då måste vi börja med undersökningen. Då får du ta bort den där om jag ska kunna ta både puls och grejer. Det är mycket som ska tas. Det där låter tomt. Men det finns bot för det. Du ska få sen. Så måste vi lyssna här lite. Oj. Nej fan, det är ju mitt hjärta. Oj. Och så, andas djupt. Ja, det låter som det skulle vara fullt att höra där inne. Eller någonting sådant. Ja, men det ska väl finnas medicin för det också. Vi måste ge piller direkt. Och där. Det där ska hjälpa mot både hjärta och lungor. Så att det där blir nog bra det. Det där blir bra. Och vi kanske skulle följa ner med någon lite här också. Och nej, han får ingenting. Han har fått för nog. Vi ska fortsätta snart. Då ska det vara på bordet. Ja. Det var hårda buden där va. Ja.
ja. Så måste vi se på tänderna ifall det skulle vara någon gapa stort. Ja, jag förvånansvärt många tänder kvar där. Jag tror vi sparar dem. För de har så jäkla segt kött här ombord. Det måste ha. Säg A. Det där var bra. Då behöver vi inte använda den där. Så där ja. Nå, nu får du ta och lägga ner dig på rygg här. Så ska vi ta kolla lite här. Ja. Det känns ganska bra det här. Hon har bra med muskler. Ja. Doktor, ska se hur det är med dig. Ja, vi får se det sen. Hon har klättrat många hundra gånger. Ja. Nu får vi se om det finns någon reflekt. Det är ju dött. Hur fasen kan hon här klättra? Ja, det går bra med ett ben. Jo, det är det. Ja. Men så får vi se han var någon. Ja, nu ser man hela odlingen. Det finns djur hur mycket som helst här. Herregud, men det har vi bot för. Oj, fina saker. Kanske där då. Oh, så får du svänga om det. Ja, vi ser. Lägg det. Åh, det är lite tung i rumpan. Ja. Ja, herregud. Oj. Söta öde. Nej, men det här blir bra. Och nu börjar det ju komma ner vatten. Så det... Se till att segeln är spänsten förut nu. Så ska vi ta... Och ge lite sån här smör. Vad bra så leder. Lite styr i de här lederna där. Så vi måste få lite. Här lite. Och axlarna måste ju använda mycket kött när du ska upp i ryggen. Sådär. Nu tror jag nog att det ska bli riktigt bra det här. Vi sätter lite där under då ifall att det ska fästa. Ja, sådär ja. Nu får du sätta dig upp. Ska vi se. Tror ni att det här blir bra va? Eller vad säger kapten? Ja, bara håll. Och det värsta låten av sig så. Jo, men det ordnar vi sen. Men för... Hans majestät sätt det avgör. Jo. Men för att han ska godkänna det så måste vi ju ha södra korset här på. Jo. Så där. Stjärnorna sådär i södra korset. Vi kan väl sätta här då. Det här var trevliga. Som gammal doktors. Nu blir jag yngre med åren. Nej, jag tror hon är klar. Hon här. Lite blå om naglarna eller lila. Det här är som jag inte förstår mig på, men det blir nog bra bara hon kommer ner. Ja. Längre söderut så. Ja. Jag oroar mig för det där. Jag har ganska länge. Jo, men nu föreslår jag att hon ska döpas och tvättas. Ni konung Neptunus, härskare i sju haven, har noga iakttagit det prov och undersökningen genomgått. Vår skickliga och kunniga doktor efter grundliga undersökningen i kameran